stor skillnad på det landet du kom. Jeg vil give dig feste for 100 kroner om året. Og drengen følger med. Det er derhen, I skal bo. Jag hade ju hoppats när vi flyttade hit att det skulle kunna bli lite pengar ut. Vi kunde få kaffe på sängen på söndag morgonen. Vi kan flytta. Vi kan flytta samma far. Men den ligger bara där ute och väntar på oss. Hela jävla världen du Pelle. Så ger vi oss ut och erövrar den.